Moi, vad händer när man dör? Ja, då kommer man upp i himlen och får träffa alla sina släktingar och vänner. Jaha, men kommer far också dit? Du sa ju han var dum. Ja, men i himmelriket dör alla snälla. Ja, men far träffar ju en annan tant. Kommer hon också dit då? Den horan kan dra åt helvete.